Utad. Kammaren övergår då till att debattera statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraternas svar på interpellation 120 av Roger Haddad, Liberalerna, angående Karolinska institutets antagning till tandläkarutbildningen. Ordet går först till statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Roger Haddad har frågat mig vilka slutsatser jag och regeringen drar av rapporteringen gällande Karolinska institutets antagningar till tandläkarutbildningen. Roger Haddad har vidare frågat mig vilka initiativ jag och regeringen har tagit med anledning av att detta har uppmärksammats. Roger Haddad har även frågat mig om jag och regeringen avser att ta initiativ till en granskning av formerna för antagning till Karolinska institutet och överväga om förordningen som reglerar kvoten alternativ antagning ska ses över. Jag vill säga att jag förväntar mig att alla universitet och högskolor följer de lagar och regler som finns för deras verksamhet. Det är viktigt att antagningsförfarandet är transparent och sker på ett rättssäkert sätt. Det är upp till Karolinska institutet att visa på hur man hanterar sina antagningar för att svara upp mot detta. Jag kan ju inte uttala mig om hur urvalet har gått till i enskilda fall, men jag kan vara tydlig med att det är meriter som ska ligga till grund för urvalet. Och här har det enskilda lärosätet ett mycket viktigt ansvar för att det här sker. Hur urvalet till högskolan utformas spelar roll för olika gruppers möjligheter att kunna antas till högskolan. Inte minst av det skälet är det viktigt vilka olika slags meriter som ligger till grund för urvalet. Syftet med just lokalt beslutade urvalsgrunder kan vara att möta de behov som den specifika utbildningen har av att kunna rekrytera personer med en viss typ av meriter, eller för att kunna bredda rekryteringen genom att låta olika slags meriter ligga till grund för urvalet. Sådana meriter skulle ju till exempel kunna vara sådana som har förvärvats i arbetslivet, vilket gynnar det livslånga lärandet. Men det är alltid viktigt att säga att det är meriter som ligger till grund för urvalet. Enligt högskoleförordningen ska högst en tredjedel av platserna fördelas på grundval av de så kallade lokalt beslutade urvalsgrunderna. Om det finns särskilda skäl får Universitets- och högskolerådet medge att en högskola vid urval till en viss utbildning kan göra en annan platsfördelning. Universitetskanslerämbetet, UKÄ, är den myndighet som är utsedd av regeringen att utöva tillsyn över universitet och högskolor. Av myndighetens hemsida framgår att UKÄ har kontaktat KI angående deras översyn av den lokala urvalsprocessen till tandläkarprogrammet, och regeringen följer naturligtvis resultatet av det ärendet. För mig och regeringen är det viktigt att följa hur det lokala urvalet används och att det sker på ett rättssäkert och transparent sätt. Regeringen har därför gett Universitet- och högskolerådet tillsammans med Universitetskanslerämbetet i uppdrag att kartlägga, analysera hur universitet och högskolor använder det lokalt beslutade urvalet vid antagning till högre utbildning. Tack! Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Roger Haddad, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet Matilda Ernkrans. Liberalerna reagerade starkt på rapporteringen om att Karolinska institutet har en egen kommitté som gör ett urval till deras attraktiva tandläkarutbildningen. Och det är väl ungefär ett hundratal elever som är aktuella per år, och det är några orter som bedriver tandläkarutbildningen, och därmed innebär det att det är en exklusiv utbildning och att efterfrågan för att få en sån här plats blir särskilt viktig för de som drömmer om att få komma in på en sån utbildning. Och för Liberalerna så är ju det viktigaste naturligtvis förkunskaper, behörighetskrav
oavsett om det är, om man har det genom betygen, högskoleprovet eller det som man också är inne på i svaret, nämligen att man har andra meriter som kan kvalificera in dem. Det är inte så att bara för att man söker en plats på en utbildning så finns det garantier för att man ska komma in. Så är det naturligtvis inte. Utan det ska ske i konkurrens, men det ska ske under rättssäkra former. Och när man har sett inslaget om kommittén vid Karolinska institutet så noterar man att det är inte rättssäkert. Och det kan inte vara så att studenter kommer in eller prioriteras för andra studenter enbart på grund av kontakter, nätverk eller till och med släktskap med de som råkar sitta i den här kommittén. Och anledningen, fru talman, till skillnad från den bild regeringen vill ge i det här sent inkomna svaret, skulle jag vilja säga, på mina frågor, det är att när vi inlämnade den här interpellationen, det var ju som en reaktion på regeringens uttalanden i bland annat TV4, där man inte aviserade några direkta politiska initiativ. Det är därför vi har ställt de här frågorna till statsrådet. I det här svaret så ser vi också att högst en tredjedel av platserna till utbildningen generellt sett ska fördelas på grundval av lokalt beslutade urvalsgrunder. Övriga, det är högskoleprovet, och den sista tredjedelen är ju på grund av betyg, eller utifrån betyg. Men i Karolinska institutets fall har man ju beviljats ett undantag, ett särskilt beslut, där man får anta hälften av platserna genom så kallad lokal urvalsgrund. Och en av mina frågor är till statsrådet, dels hur ser statsrådet på att man fortfarande har det här beslutet om hälften av platserna som fördelas genom den här kvoten i anledning av och efter det här uppmärksammade fallet? Och det nu handlar om Karolinska institutet, men jag tror att skulle vi börja gå in och granska alla andra lärosäten som har läkarutbildning eller tandläkarutbildning eller den här typen av utbildningar, så är jag helt övertygad om att vi skulle hitta liknande brister i antagningssystemet. Och det här underminerar rättssäkerheten och förtroendet för våra lärosäten. Och att Karolinska institutet som en offentlig finansierad verksamhet inte heller ville svara på massmedias frågor i den här granskningen är också oerhört allvarligt och underminerar förtroendet för den fria akademin och den högre utbildningen i Sverige. Tack så mycket. Tack så mycket, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan försäkra Roger Haddad om att reportaget i Kalla fakta tydliggjorde verkligen behovet av att följa upp frågan om hur lärosätena hanterar de lokala urvalsgrunderna. Och jag kan försäkra Roger Haddad om att jag som ansvarigt statsråd tog dessa uppgifter på allra största allvar. Men vi ska också påminna oss om att de lokalt beslutade urvalsgrunderna har inte följts upp på de senaste 10 åren. Riksdagen beslutade för ett par år sedan att vi ska fortsätta använda de lokalt beslutade urvalsgrunderna och att vi vill stärka den delen i urvalsprocessen. Jag och regeringen är väldigt övertygade om att att de lokalt beslutade urvalsgrunderna fyller en viktig funktion, inte minst för att bredda rekryteringen och inte minst i ett läge nu när vi behöver se att vi måste kunna ta tillvara på kompetenser som man har förvärvat i arbetslivet som en merit in att kunna få tillgång till en högre utbildning. Och av egentligen de tre anledningarna, både att det är 10 år sedan man gjorde en uppföljning, att riksdagen har fattat det här beslutet, men också naturligtvis av den granskning som kommer från Kalla fakta som tydliggjorde behovet av att vi behöver faktiskt följa upp hur lärosätena hanterar de lokalt beslutade urvalsgrunderna, satte jag igång ett arbete på en gång. Och effekterna av det arbetet gjorde ju att regeringen igår
kunde ta beslutet att ge uppdraget till Universitets- och högskolerådet att tillsammans med Universitetskanslersämbetet nu kartlägga och analysera alla lärosäten som använder sig av lokala urval. Att man nu ska kartlägga och analysera hur lärosätena använder sig av de lokalt beslutade urvalsgrunderna. I syfte naturligtvis att kunna stärka detta och att kunna känna oss trygga med att grunderna användes på ett rättssäkert och transparent sätt. För det vill jag vara tydlig med, att rättssäkerhet och transparens, det är viktigt. De lagar och regler som gäller ska följas oavsett lärosäte. Jag kan inte gå in och kommentera enskilda lärosäten eller enskilda fall. Men jag har varit väldigt tydlig med att säga att jag förväntar mig att KI faktiskt lever upp till de lagar och regler som gäller. Och att man också får ta ansvar och svara för hur man har använt sitt lokala urval och det antagningssystemet. Men vi kan däremot göra ett jobb att få en kartläggning och analys av hur alla lärosäten nu har jobbat med lokala urvalsgrunder. Att det är rätt säkert och transparent. Och att det faktiskt är så att de här används på ett positivt och offensivt sätt. Att försöka få in bredda rekryteringen exempelvis. Ge fler möjlighet att komma in på en högre utbildning med grund i meriter. Det är meriter som krävs för att ta sig in på utbildningen naturligtvis. Så jag känner ändå utifrån den här interpellationsdebatten att vi har ändå ett gemensamt engagemang, regeringen men också med Liberalerna, om att vi vill känna oss trygga med att det här fungerar väl, och vi vill göra det för att vi faktiskt vill stärka och fortsätta utveckla de lokala urvalsgrunderna. Tack. Tack så mycket, Roger Haddad, Liberalerna, varsågod. Ja, fru talman, det här är ju ett underkännande av regeringens politik när det gäller det så kallade breddad rekrytering. Och jag läser ju tidigare och läser fortfarande om hur ni går fram med frågan om breddad rekrytering, och det finns ju fortfarande andra uppdrag för att ytterligare bredda rekryteringen. Men det finns stora risker med hur de här regelverken används, och Karolinska institutet och tandläkarutbildningen är ju bara en sån här hantering som visar att det krävs en gräns. Jag tror inte det är dugg på regeringen att man tycker att nu har det gått 10 år och det är dags att se över, utan det här är en direkt konsekvens av att Liberalerna har ställt den här interpellationen. För att för en månad sedan sa regeringen i TV4s Kalla fakta och nyheterna, fru talman, att man sköt frågan tillbaka till myndigheterna. Man hänvisade till Karolinska institutet. Man tänkte inte ta några politiska initiativ. I ett annat intressant text ur klipp i svaret är att man hänvisar till hemsidan. Man hänvisar till Universitet- och kanslersämbetets hemsida för att visa på handlingskraft. Och Universitet- och högskolerådet, de fick ju redan ett uppdrag i juli 2018 kring den här frågan. Är det det statsrådet menar? Vad hände med det beslutet? Det var ju Socialdemokraterna som fattade beslutet att redan för ett år sedan se över de här reglerna. Jag vill veta, fru talman, vad hände sedan juli 2018 när UHR fick ett utpekat uppdrag just när det gäller lokala antagningsregler? För att det jag hittar på hemsidan, det är att man visar på goda exempel och hur man ska jobba med breddad rekrytering. Och jag noterar också, tyvärr, fru talman, och här vill jag kritisera regeringen, att jag förväntar mig att svar på Liberalernas interpellation inte ges i TV4-nyheterna, utan det ska ges i den här kammaren enligt de rutiner vi har. Det är inte acceptabelt att på grund av att jag har ställt en interpellation och pressat regeringen på åtgärder, att man meddelar svaret på min interpellation dagen innan i TV-rutan. Tack för ordet. Tack så mycket, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman.
Det kan komma som en överraskning för Roger Haddad och Liberalerna, men planeten kretsar inte runt Liberalerna, utan det finns lite andra också hänsyn och initiativ som tas när det gäller den svenska politiken bland annat, som faktiskt görs utan att det är så att det är Liberalerna som har drivit fram det i form av en interpellationsdebatt. Jag fick interpellationsdebatten. Jag valde att svara på den så snabbt jag kunde. Anledningen till att jag kunde lämna ett så snabbt svar var för att jag visste att jag redan hade satt igång ett arbete och hade ett beslut som skulle tas av regeringen igår när det gäller de lokalt beslutade urvalsgrunderna. Ett aktivt, offensivt beslut som handlar om att nu får UHR och UKÄ ett ansvar att kartlägga och analysera alla lärosätes arbete med lokala urvalsgrunder så att de sker på ett transparent och rättssäkert sätt och i syfte att stärka det lokala urvalet så att vi kan använda det för att bredda rekryteringen. Det är ju inte ett uppdrag som man plockar fram lite så där snabbt på en vecka eller så utifrån när Liberalerna lägger sin interpellationsdebatt. Det är naturligtvis ett arbete som har initierats och förberetts mycket tidigare än så. Jag däremot blev väldigt glad när jag fick interpellationsdebatten ifrån Roger Haddad och Liberalerna. För jag kände att ja, men det här är ju alldeles utmärkt att det är fler än jag och regeringen som tycker att det är viktigt att vi fortsätter att utveckla de lokalt beslutade urvalsgrunderna och att vi faktiskt följer det beslut som riksdagen tog för ett par år sedan i den här kammaren där det står att de här ska utvecklas och stärkas, vilket också var anledningen till att UHR fick det uppdraget då. När vi nu då kan konstatera, och som jag sa, ja, TV4s granskning gjorde att man satte fingret eller tydliggjorde behovet av att vi nog faktiskt behöver göra en bredare uppföljning. När vi också vet att det är 10 år sedan vi gjorde en sån bred uppföljning av de lokalt beslutade urvalsgrunderna, hur alla lärosäten använder det och utifrån transparens och rättssäkerhet. Ja, då satte jag igång ett sånt arbete och det var det regeringen kunde ta beslut om igår. Och det är jag väldigt stolt över att vi ändå kunde jobba fram det så snabbt. Och jag är som sagt glad över att Liberalerna lämnade in interpellationsdebatten så att jag kan känna att det faktiskt finns ett fortsatt stöd i den här kammaren för det som riksdagen har beslutat. Att det ska vara möjlighet att använda 3 urvalsgrunder. 1/3 högskoleprov, 1/3 betyg och 1/3 lokalt beslutade urval. Ja, det var det som kammaren beslutade. Sen kan man få i en särskild ansökande ordning till UHR så kan man få, om man motiverar det väl, så kan man få använda en liten större del till det lokalt beslutade urvalet. Men det där är myndighetsbeslut och det vet Roger Haddad att jag är förhindrad att uttala mig om. Jag kan bara generellt säga att jag förväntar mig att alla mina myndigheter, alla Sveriges myndigheter, följer lagar och regler som vi har, som de är satta att följa. Och jag ser verkligen fram emot ett fortsatt arbete tillsammans med Liberalerna för att stärka också den här delen som är så viktig i att vi kan få klara kompetensförsörjningen i Sverige för framtiden. För det är många yrken som där vi behöver högre utbildning och där vi behöver fler som har rätt meriter, rätt kvalifikationer att ta sig in på de utbildningarna och också klara av dem och få en examen. Tack. Roger Haddad, Liberalerna, varsågod. Slutanförande. Ja, fru talman, jag har varit med så länge i politiken så att det är ytterst sällan ett politiskt beslut på regeringsnivå råkar komma upp något dygn innan en debatt i kammaren. Och det är inte första gången jag ser det. Både Anna Ekström har gjort så och numera även på listan Matilda Ernkrans. Och det är självklart så att vi, genom att vi har agerat och pressat regeringen genom att ställa den här interpellationen, har påverkat det här beslutet. Och anledningen är ju att statsrådet Matilda Ernkrans, fru talman, för några veckor sedan i nyheterna inte ville ta några politiska initiativ utan hänvisade kritiken mot antagningen till tandläkarutbildningen till Karolinska institutet. Och vi nöjde oss inte med det, för vi tycker inte att det räcker att ett enskilt lärosäte i princip ska granska sig själv.
Och då fanns det inte heller några utpekade uppdrag till universitetskanslersämbetet. Det är ju senare man har lagt ut på hemsidan att man har kontaktat Karolinska institutet. Det är självklart så att det är bra att regeringen agerar 5 i 12 på grund av att vi också politiskt har pressat regeringen i den här frågan. Det är orimligt att när man tittar på hur många som kom in genom betyg och högskoleprov och hur många som kom in genom det här särskilda urvalsprovet i tandläkarutbildningen de senaste åren vid Karolinska institutet, att 32 stycken av studenterna kom in genom högskoleprov och betyg, medan 126, hela 126, kom in genom de övriga urvalsgrunderna, och inte minst mycket på grund av att man råkade vara släkt eller närstående till de som sitter i kommittén. Det är helt oacceptabelt och de här reglerna måste ses över. Tack. Tack. Statsrådet Matilda Ernkrans, slutanförande. Varsågod. Tack så mycket. Som jag sa, planeten kretsar inte kring Liberalerna, även om Roger Haddad och Liberalerna tycks tycka så. Det finns också andra som är aktivt och engagerade i att vi ska kunna fortsätta förbättra och utveckla Sverige. Jag har också varit med länge i politiken. Och jag kan försäkra Roger Haddad att initiativet till att ta ett samlat grepp om och se möjligheterna för vem eller vilka som skulle kunna följa upp, kartlägga och analysera hur lärosätena jobbar med det lokala urvalet från ett transparent och rättssäkert sätt i syfte att stärka det lokala urvalet, så att vi också kan jobba mer med breddad rekrytering, se till att fler faktiskt får möjlighet att använda meriter som man har förvärvat sig genom arbete, exempelvis att ta sig in på attraktiva utbildningar, att det jobbet ser fungerar väl på de lärosätena som har det, att vi får ett ordentligt gediget underlag för vår analys om det är så att vi behöver göra några förändringar. Och det uppdraget sattes igång i så fort jag hade möjlighet att göra det, och det kunde också levereras med ett regeringsbeslut igår. Däremot är jag som sagt mycket glad över det engagemang som Liberalerna visar i den här frågan, och jag hoppas och tror att vi kan ha ett fortsatt gott samarbete för att göra det här riktigt bra för framtiden. Kalla fakta var det som tydliggjorde behovet av att följa upp frågan, men det har inte följts upp på 10 år. Riksdagen beslutade om att vi ska stärka arbetet med lokalt beslutade urvalsgrunder. Jag satte igång arbetet så fort behovet tydligt gjordes av Kalla fakta att se vad kan vi ytterligare göra. Regeringen tog beslut igår. Vi får då en grundlig kartläggning och analys 1 mars 2021. Och då kan vi ta vidare om det är så att vi behöver förändra någonting för att ytterligare förstärka det lokala urvalet, vilket är viktigt för en breddad rekrytering. Tack. Tack så mycket. Och därmed är debatten med anledning av interpellation 120 av Roger Haddad, Liberalerna, angående Karolinska institutets antagning till tandläkarutbildningen avslutad.